Behöver du hjälp? Lite sent till en arbetsintervju och jag måste verkligen iväg alltså. Snälla. Ja. Visst var det, men du kom inte in i bilen sådär. Du får hänga på här till bakluckan för att se om vi hittar dem. Du kan låna dem. Ja, vars, du kan ju ta det här då. Tack. Ja. Man ska ha tur ibland också, va? Du, tack som fan för det här. Ja. Du, har du med lite sin telefon som jag kan låna? Nej, men du, jag ska tala om för det. Du får cancer i huvudbaden här. Nej, jag föredrar att leva i verkligheten. Borde du prova? Jo, verkligheten den är ju grym. Grym? Den blir ju vad du gör till antar jag. Häftig bil förresten. Tycker du? Ja. Jag har kört en liknande i GTA 5. Jaha, nej, det är min lilla ögonsten, vet du. Det där är min pärla. 10 års nötande och sparande. Men slitet upphör ju inte där. Du måste ju köpa reservdelar. Du ska ju olja in den och serva den. Ja. Det är kvinnor, snacka om att föda barn. Jag har för fan återupplivat någonting här, va. Det är inte svårare än så. Är du klar där? Man kan ju alltid skaffa ny också om den pajar. Ny? Vadå, vill du ha en ny bil eller? Ja? Nej, vill fan inte jag i alla fall. Det är bara kolla på honom. De spinner ju som en katt. Och det är bara byta som jag säger till dig. Smörj upp och byt lite delar. Hon har rullat i 60 år. Det är riktig kärlek, grabbar. Vad gör man om det har gått för långt då? Om hon inte ens vill prata med en längre. Har någonting gått för långt, som jag säger, det finns inga genvägar. Då får du zona för din lathet. Du får ju lägga ner några timmar i verkstaden. Det är ju bara byta ut det som kärvar. Och prata. Du fattar väl att en bil inte kan prata, eller? Är det en oklarhet det där? Vad fan är det ställt? Vad fan ska du förresten? Långgatan 27. Nu vill bara säga det. Bilar som pratar. Fan, drack ut i frukost. Put your head on my shoulder.